Ladies and gentlemen, we are continuing with a super middleweight boxing fight. 6 rounds, 3 minutes. Coming in from the blue corner, Srđan Mihajlović. His opponent entering from the red corner, Naeem Terbunya. Boxing fight, 6 rounds, 3 minutes, brought to you by DB Brand on Tour, powered by Samsung. Fighting out of the blue corner, he is 35 years of age, weighed in at 77.2 kilograms, standing 188.81 centimeters. He has a professional fighting record of 9 fights, 6 wins, 5 by KO, and 3 losses. An amateur fighting record of 93 fights, 74 wins, 47 KOs, and 20 losses. His titles include the Waco Kickboxing World Cup Champion. Ladies and gentlemen, fighting out of Leskovac, Serbia, representing Red Star Guinness, Srđan Mihajlović! He is 28 years of age, weighing in at 77.1 kilograms, standing 183 centimeters.
He has a professional fighting record of 3 fights, 3 wins, 2 by KO, and no losses. His titles include 8-time Swedish boxing champion, 2009 National Golden Glove champion. Fighting out of Pristina through Linköping, Sweden. Representing Linköping Boxing, Naeem Tarunya. Thank you.
Thank you.
Round four. Thank you.
Second time.
Ladies and gentlemen, a big round of applause for both boxers here tonight. The judges scores the fight 59-55, 59-55, 58-56. Winner by unanimous decision, red corner, Naita Runya! Stor respekt, Naim. Du var riktigt jävla illa ute i första ronden. Den tog illa, den här första smällen. Ja, det var, han slog lite ovanligt, om man får säga så. Man visste inte riktigt var hans slag kom ifrån. Och så satsade han ju, han slog hårt. Det är den som har slagit hårdast i mina blåsmatcher hittills. Så fullt kredd till han. Han träffade mig hårt, men är det något jag känner för det, för att ha stort hjärta? Exakt! För att det är en sak... Det är en sak att vinna fighter när allt går din väg. Det är en helt annan sak att få en riktig jävla stjärnsmäll och vara på väg ner. Det krävs mycket vilja, det krävs mycket determination. Och det har du. Var hämtar du den? Var hämtar du det stora hjärtat ifrån? Ända ner från Pristina. Det där jag fick den, där kommer det. Det är den, nej men faktiskt det är allt lite under alla år då. Trots alla, jag har 236 olympiska matcher och jag har varit nere en gång på sparring, det var för slag i bakhuvudet. Så att jag kan ta en smäll och visst nu vart jag grågig för han slog riktigt hårt och det träffar riktigt bra i hakan. Jag kände det och jag kommer att ha lite ont i käken. Men jag klarade den och jag vet att är det något jag har det att tåla stryk alltså. Men... Vi satt där nere i kommentatorsblåset och undrade vad fan han gjorde av. Jag vet inte hur mycket du slog han. Han gick ju aldrig ner. Det måste ju ha ont i händerna nu. Ja, så alltså jag träffar några bra, speciellt vänsterkroken. Det är när jag sett i en av hans tidigare matcher att den sitter bra på honom. Så jag försökte och jag kände att jag verkligen hämtade kraft i slagen. Och när jag väl träffade så var det en ren vänsterkrok. Men han tålde den jäveln. Han gjorde det. Grattis, Naim! En stor applåd! Hemma stor!